Ulf Kristersson, socialförsäkringsminister. Vad anser du var den svåraste frågeställningen när det gäller barn och ungdomars psykiska ohälsa? Det är rätt många saker på en gång. Man börjar med det mest uppenbara, att vi har en ökning över hela fältet, kan man säga. Alla former av psykisk ohälsa, från det som jag tror många tycker är bekymmersamt, men kanske inte mer än bekymmersamt, till sånt som är allvarligt, som landar i inläggningar och i värsta fall i självmordsförsök. Så vi har en ökning över hela fältet som vi måste nog, tror jag, ta på rätt stort allvar. Men vad beror det på? Alltså, vi har väl kanske aldrig haft det så bra i Sverige som nu, och ändå tycks vi må så dåligt. Nej, men det är ju en nyckelfråga här. Alltså, det finns en intressant bok som heter Varför mår inte barnen lika bra som de har det? Men det där tycker jag att det där är värt att fundera en del på. Om det är så att vi har stigande förväntningar, om det är så att vi idag tenderar att medikalisera problem som förr inte ansågs vara sjukliga. Eller om det faktiskt är så att det moderna samhället också ställer barn och ungdomar inför mycket, mycket större svårigheter, fler val, nästan obegränsad möjlighetshorisont som alla faktiskt inte kan leva upp till. Jag tror att det är en kombination av allt det här på en gång. Du har ju alltid varit intresserad av de här frågorna. Om du fick välja, ska jag säga, två åtgärder politiska som skulle på något sätt förändra för den här gruppen, om vi säger 0-18 år, vad skulle du göra då? Alltså, jag tror vi hade ju det här om veckan ett seminarium med OECD om just de här frågorna. Alltså, jag tror de flesta är rätt överens om att första linjens hjälp, alltså vi pratar om skolhälsovård, skolpsykologer, kuratorer, närvarande barn och ungdomar, är fysiskt. Det är en liksom infrastruktur som är väldigt viktig. Det andra jag skulle säga, det är att socialtjänsten i Sverige, som har många lyckats bra med många saker, lyckats mindre bra med andra saker, den är för lite online. Den måste förflytta sig mentalt och på riktigt från enbart det fysiska rummet till att vara mycket mer på nätet. För idag ser vi att mycket av det grova som inträffar, det inträffar inte minst på nätet. Eller grogrunden ligger på nätet, och där är vuxna ännu mindre närvarande än på skolgården eller på fritidsgården. Finns det inte också ett glapp i samordningen mellan olika insatser och olika, alltså, institutioner? Alltså, känslan är att var och en håller på med sitt. Och så har vi samma stuprörstänkande som innan mycket annat. Eller är det jag som gissar fel? Nej, det var ingen ledande fråga. Men så är det säkert. Så ska det möjligen lite för lätt att säga det. Att det, om alla bara hade mindre stuprör skulle allt vara mycket bättre. En central fråga här idag är ju sekretessfrågorna till exempel. Har vi skapat en optimal sekretesslagstiftning till exempel mellan socialtjänsten och polisen, som ju är en alldeles uppenbar risk att rätt information inte når fram på rätt ställe? Det är ju en sån sak som jag tror man borde titta på. Så moderatpolitiker borde också tycka någonting om familjens och föräldrarnas roll? Jo, du var så noga med att fråga vad skulle politiken göra. Jag brukar nog börja i andra änden och säga att med respekt för att politiken har ett ansvar, det är mycket bättre med kloka lagar än med dåliga lagar, så går det inte att komma ifrån att det allra, allra mesta är ändå utanför politiken. Alltså, om inte föräldrar i grund och botten tar det ansvaret och förstår vilket ansvar de ska ta, också i stunderna barn mår dåligt, då kan inte politiken lösa det istället. Sen måste det alltid finnas ett skyddsnät och insatser som går utöver vad vanliga föräldrar ska förväntas klara på egen hand. Men nätet är ju alldeles uppenbart. Om föräldrar tror att det är någon annan som ansvarar för deras barns nätvanor, då är det allvarligt problem. Vårdhemsstiftelsen startar en utlysning nu om bara några veckor faktiskt, som har temat just barn och ungdomars psykiska ohälsa, och där vi försöker att fråga inte bara forskare utan också yrkespraktiker om deras idéer, och nya idéer framför allt. Tror du att det här är en framkomlig väg? Ja, jag tror absolut att när det gäller kunskaperna så är det utan tvekan. Idag vet vi att det är mera, och vi vet också att det är mer över hela fältet. Vi vet fortfarande alldeles för lite hur sambanden ser ut. Vad är det som startar processer där barn börjar må dåligt? Vad är i grund och botten rimliga föräldrainstrument för att också hjälpa en ung person att inse att det är helt rätt att ibland faktiskt må dåligt? Att det finns kloka och goda skäl till att inte alltid må bra? Och att detta inte är någonting man ska vara mer bekymrad över än att man ska försöka göra vad man kan för att själv få det så bra som möjligt. Men det här liksom, den sortens frågeställningar tror jag nog vuxna överlag måste ägna lite större möda än vi gör idag. Nu är inte det ditt område, men tror du att vi gör tillräckligt forskningsmässigt för den här typen av frågor? Ja, men det är lätt att hålla på med forskning när det gäller maskiner, men psykisk ohälsa, det är lite mer osexigt.
Ja, fast mitt intryck är nog att intresset idag är mycket större än det var tidigare. Det tycker jag märks när vi har olika seminarier om detta också i Socialdepartementet, att det är inget tvekan om att den psykiska ohälsan som grund för alla möjliga, alltså allting från barn och ungdomar som får problem till sjukskrivningar, till förtidspensioneringar. Den psykiska ohälsan spelar idag en mycket, mycket större roll än tidigare. Och detta börjar också märkas nu i arbetsgivarens intresse, i forskningens intresse. Och jag tycker psykiatrin där har ett väldigt viktig uppgift. Och då tror jag det är bra om fler människor blir på allvar intresserade av psykiatrin. En händelse som en tanke var nu på Akademiska sjukhus, där man flyttar in Ulleråkers gamla sjukhus in på Akademiska sjukhusets område. Psykiatrin får en central plats mitt i sjukhuset. Det är inte något udda verksamhet som ligger bortom det vanliga längre. Det där är en otroligt viktig signal, tycker jag. Tror du att det är mer tillåtet idag att må psykiskt illa än vad det var för 20 år sedan? Utan en sekund tvekan. Det är mer tillåtet och det är bra. Det är mycket öppnare samtalsklimat, det är bra. Det är också en arbetslivets förändring, vilket gör att människor som förr kanske mådde dåligt men ändå kunde jobba, idag upplever att de har mycket större begränsningar, för att det krävs mycket mer social interaktion och samarbetsförmåga och den sortens saker i det moderna arbetslivet. Så det är många, tror jag, förändringar också i omgivningen som gör att vi understryker den psykiska ohälsans betydelse.